april, klockan är 18.30. Jag heter Staffan Hjalmarsson, konstnär och kulturutvecklare. Ja, jag är Elisabeth Gårdbäck, ingenjör och konstruktör. Och jag som nu kör vi. Ja, nu står vi utanför och 50 meter utanför entrén. Och samarbetsmässigt så är det ganska mycket folk och det är livlig trafik och så vidare. Så samarbetsmöjligheten är ganska små, så jag satt 20 poäng där. Jämlikheten är stor, det är alla sorters människor och man kan komma klädd hur som helst som man vill och känna sig bekväm. Där har vi sett 85 poäng. Och om man tror vill spendera... Det vi bara kör lite. Okay, man ska inte läsa igenom det. Nej. Alltså man kan läsa igenom lite grann och sen kan man peka lite grann. Okej, okay, då ska jag ha två kommentarer om detta. Okay. Det du tycker är relevant, tänker jag. Ta de viktigaste grejerna vi känner liksom. Ja, kan man peka på eller? Ja, men två meningar, det blir bra. Ursäkta. Vad är det jag menar? Så ska jag läsa upp det? Nej, inte helt bra. Det går att kika på den där. Så. Det här är en ganska anonym entré, men funktionell i sin enkelhet. Vi blir väldigt förtjust i de här, där de sitter också. Mm. Att det är lätt att sätta sig ner. Ja, man kan dela åsikter och sätta sig ner och prata lite grann. Annars är det ganska... Inte ställe man kanske vill sitta på allt för länge. Mm. Nej, en genomgångslokal. Går vi upp här? Jag tror ändå om hon är så hon är bara gemena lite grann. Bara, nej. Jag sticker in huvudet och bara filmar och sen så kan jag prata om det. Vi har nu sett arbetssalen i biblioteket. Det sitter många möten och det är knäpptyst när man får inte säga någonting. Det är samarbete och spridning av kunskap är väldigt låga poäng på. Vad är det för olika grad av engagemang här i deltagande? Just att man kan sova här, alltså det är ingen som bryr. Man kan sitta länge eller kort och sådär. Mm. Man kan tänka vad man vill. Det blir väldigt individuellt fokuserat här. Mycket individuellt, ja. Plus att det är fel i dem. Har du börjat? Här har vi en plats för arrangerande möten. Som är väldigt polariserad. Eftersom man antingen sitter i situationen som elev eller som lärare. Som elev är man väldigt låst. Kan inte påverka något, inte överföra någon speciell information. Och situationen är omvända för läraren.
ingen vill vara där längre än man måste, brukar det vara. Just det. Konstigt, lite folk det här. Det är ingen som har några tentor vi har. Plugga bara. Jaha, menar det. Och en panna med. Varsågod. Oj. Titta vem vi hittar. Här har vi den sista platsen. Och här har vi också Reno. Lino. Ja. Och här är tydligen mycket spontanmöten. Det är hit man går eftersom man inte har någon annanstans att faktiskt ta sig till för att ha spontana möten. Mm. Och därmed så är samarbetet stort. Kunskapsöverföringen är stor. Mm. Men man vill inte sitta här speciellt mycket längre än man måste, för det är ingen trivsam miljö. Och sen är det ingen plats som jag upplever att man inte övervakar där. På så sätt känner jag mig friare här än i entrén. Ja. Ingen restriktion, inget sånt. Tack för oss.